1-0 just nu för Mathias Ekström. Och nu får vi veta att tydligen i öronen att det ska avgöras här i bästa av tre. Det var något nytt för oss. Men i sådana fall så är det avgörande här. Ja, det är ju så med den här tävlingen att man har lite öppna regler så att säga. Och det här är säkert för att hinna med och vara klara till klockan tre. Så vi kan sända ut det här till er i TV så att säga. Så då ändrar man förutsättningarna lite. Ja, det var ju meningen att det skulle bli först till tre här. Oj, vad hände med Ekström? Det brinner in i bilen. Kolla, det brinner in i bilen. Ja, här är det stor dramatik. Någonting har hänt med Ekströms bil. Ja, det rökte alltså. Jag är säker på att det var lågor som kom upp där. Vad är det för något som har hänt? Ja, han slog också hårt med handen där. Ja, fixar han det här nu, Ekström, med de störningsmomenterna in i bilen. Plus att vad är det som har hänt förstås? Hur påverkar körningen? 4,1 sekunder efter är han. Mer ombord. Ja, det är bra. Ser ut som det inte brinner mer i alla fall. Något i säkringen, någonting som sitter där. Ja, stor dramatik här nu och ändringar i körschemat dessutom. Ja, ni får ursäkta förvirringen här, men det ska tydligen vara så att det ska avgöras i det här hitet. Så det blir så bäst utav tre och inte någonting annat. Ja, så avgörs inte det här hitet. Det avgörs om Ekström vinner det här hitet. Och han ser ju ut att göra det ändå, trots att han brunnit i bilen, Johan. Kolla på Ekström! Han löser det här. Mathias Ekström vinner den här tävlingen. Race of Champions för fjärde gången. Och det blir alltså inte bäst utav fem möten, utan snabbt ändring. Och han löste det där. Och det där var en sign om att det var nära ögat någonting som hade hänt. Men Ekström, vinnare i Race of Champions, Piteå Havsbad 2023. Ja, trots att det är grillfest in i bilen. Ni ser det ryker där. Han släckte den där elden med sina handskar. Orka hålla fokus. Nej, det säger väl allt om Mathias Ekström. Gör inte det? Oj, oj, oj. Mathias Ekström alltså tar hem Race of Champions. Och han vet inte om att det är ändrade förutsättningar i tävlingen. Att han är klar vinnare. Och nu vet han det. Han är ju stekhet verkligen nu, Johan. Men oj, ja, det var snabb ändring. Jag tittade i körschemat för en stund sen och då stod det faktiskt att det skulle vara bäst utav fem. Men då blev det en förändring. Möjligt att det är något problem med någon av de bilarna som var tilltänkta. Den här FC1X-bilen. Så att det är möjligt att därför det blev en förändring också. Men den här sänds ju till många länder, så har vi en förklaring till varför man valde att sluta tidigare. Ja, ni ser in i där att det brinner alltså in i bilen, och Ekström försöker väl att släcka det med handskar där. Han slår ner där alldeles strax, eller man redan har gjort det. Ja, och den medpassageraren då som har fått möjligheten att åka med Ekström, han såg ju mest chockad ut. Men Mathias Ekström som vill ha mössa eller keps eller någonting här på bilen får det alldeles strax säkert. Det är ju nog så viktigt för de här stjärnorna. Och vilken avslutning, vilken dramatisk avslutning det blir. Och Mathias Ekström.